Pojkvän. Man får hoppas någon vinner. Gas. Vad är det för skit som pumpas? Ja, det är sjuk, G-A-N. Bättre än sig hög och betal det igen. Jag sa sjuk är det sjukas. Vad är det för skit som gungas? Ja, det är sjuk, G-A-N. Vänta en sekund, vänta. För du kan bli sjuk är det sjukast. Vad är det för skit som pumpas? Ja, det är G-A-N. Bättre än sig hög och betal det igen. Jag sa sjuk är det sjukast. Vad är det för skit som gungas? Ja, det är G-A-N. Vänta en sekund, vänta. För du kan bli Vad är det för skit som gungas? Ja, det är okej. Vet du vem det är? Vänta en sekund.
sekund för jag är på G. Jag växer upp i Nacka där jag började slakta på nappar. Skrev mina liv på gula lappar, men hade redan något TV sen jag sök på nappar. Eller kanske till och med när jag var sad i min pappa. För varje gång jag sa på scen. Tack så mycket.